Wow. Hej hej människor och välkomna hit till Spelsugan denna fantastiska onsdagsmorgonen. Idag kör vi lite Hearthstone hade jag tänkt. Vi kör rankat. Förra gången körde vi Arena. Och det gick väl ganska bra ändå tror jag. Jag vann ju den lilla... Eller två högst. Ja, i alla fall. Jag vann ju den i alla fall. Jag tror vi körde Paladin. Ja, skitsamma. Då sätter vi igång här då. Vi får möta Malfurion. Druiden och vi kör Priest. Det är min favorit. Vi klickar bort den och den tror jag. Nu har jag några nya kort. Eller jag har nya kort helt enkelt. Sen jag spelar senaste gången. Så vi får se hur det här går. Jag vill lägga ut den här. Jewel Scarab. Då får jag en tre mana kostkort i min hand. Ni får se sen hur, vad jag menar. Greetings. Sen har jag en här. At the end of your turn, restore one health to your hero. Så om jag har den ute så healar jag ett HP till mig hjälte efter varje turn. Det är ganska bra. Oj, vilken ska jag ta här då? Your hero part become 2 damage. Nej. Den där har jag redan. Jag vill inte ha två. Nej, jag tar den här. Då får både han och jag dra upp två kort. Oj. Det där lär jag höra sig i mikrofonen. Oj, oj. Det är en sån här nisse. Som bara använder massa Jade Golems. Vi drar väl ut den på en gång. Finns ingen anledning att hålla den. Den här är ganska ny för mig. Holy Champion, den ska vara väldigt bra tydligen. Och jag kan förstå varför. För varje gång jag healar någon karaktär, vilken karaktär som helst på planen, så får den 2 plus i attack. Det är väldigt bra det. Varför gjorde han så för? Ah, ja. It's his funeral. Lägger ut den här vad heter den? Kabbalish Chemist. Och då får jag en spell också, random. Ja, en random potion to your hand. Och nu fick jag deal 5 damage to all characters. Skada 5 hopp på alla karaktärer. Och då är även mina karaktärer och bådas hjältar. Det där var ju oerhört taskigt. Vad gör vi nu då? Ska vi slänga ut den här då? Den här har en liten järnsköld runt sig. Som kallas Taunt. Och om man har en sån ute så måste han attackera den först innan han kan attackera någon annan minion eller min hjälte. Det kan vara väldigt bra ibland. Eller så förstör han bara den sådär utan problem. Då får jag ett kort. Så det är ju någonting. Oj, oj, oj. Dina magiskada blir en plus. Alltså du får en mer magiskada. Han är så redan. Så du är 4-2 istället för 3-1 som du har stått i vanliga fall. Plus att du får dra upp ett kort. Så den är väldigt bra. Hur gör vi nu då? Deal 5. Ska vi vara lite dumma? Nej, jag tror vi är det. Vi kör så den. Så blir vi av med... hans stora minions på planet. Spektakul. oj. Alltså det här går inget bra alltså. Men vi har den här Reno Jackson. Om din deck inte har några dubbletter så healar man fullt HP till sin hjälte. Det är väldigt bra. Vad gör jag nu då? Var det där bra eller dumt? Jag gör sådär också. Så han överlever. Nej, vi slänger ut den här. Så om de dödar den får jag lite... Det är så här. När den dör så slänger jag 4 HP på båda hjältarna. Och jag behöver inte HP just nu. Jaha, ja. Det där är ju lite orättvist. Den här druiden har många kort där man får välja, typ där skada 2 damage eller få 2 stycken sådana här små minions.
Och det här kortet gör att man får båda grejerna helt enkelt. Då behöver man inte välja. Det är ganska orättvist. How many fingers do you see? Slängde ut några minions här. Jag är lite osäker på hur vi ska kunna vända det här. Vi ligger lite under läge just nu. Aj, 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 aj. Hopp, det var den då. Den är ju tant också, alltså den är ju så stark. Kan jag inte bara få rätt spel här? Så är han borta. Nej, det fick jag inte. Men däremot kan jag göra så här. I see gold in your future. Sådär, nu är han inte riktigt lika stark längre. Den här använder jag på... Jag vänder på den. Fan lite med HP. Och så slänger vi den där. Och så gör vi så där. Får jag plocka upp nya kort? Ett kort. Kanske var dumt att använda den där redan nu, men... Vadå my thanks? Vad har jag gjort dig? Förutom att slå ihjäl dina minions! Alltså gud vad mitt mikrofonstativ låter idag. Det hörs säkert i mikrofonen också, det som är det värsta. Jaha, aj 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 aj. Well played. Kolla, nu har jag 2 HP, ser jag så här. Så där då, nu har jag lite mer igen. Inte för att det kommer hjälpa mig jättemycket. Jag tror jag gör gain 8 arm faktiskt. Så överlever vi en liten stund till. Fan, det är inte bra alltså. Vi får nog lov att göra så här faktiskt. Det är synd, men ja. Det är ju sådana där sacrifices man får göra ibland när man spelar det här spelet. Och ibland funkar inte. Nu har han 4 damage på sin hjärta där. Aj, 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 aj. Han dödar allt jag har. Jag måste få bort den här alltså. Han är alldeles för stark. Destroy me if you are less. Ska jag köra på andra då? Eller ska jag göra någonting annat? Nej, jag gör det. Nice, och så kör vi så här. Så får vi bort han. Min Reno Jackson har inte mycket liv nu, men han har gjort sitt viktiga jobb i alla fall. Ja, du hade 2 sådana här drakar du. Ja, okej, okay, nice. Nu drog min Reno Jackson där. Nej, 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 nej. Ja, det ser inte jätteljust ut nu heller, men vi får köra sånt där. Gör vi en sån där. Så hildar vi mig själv. Den här är lite speciell. Den kostar, ni ser den kostar 11 mana just nu. Men den kostar en mindre i mana för varje kort jag håller i handen. Och just nu håller jag bara 1 till kort. För i vanliga fall kostar den 12 mana. Alltså som högst. Men man kan ju få ner den på typ, vad blir det då? Alltså den kan ju kosta typ 4 mana om inte ännu mindre. Så det är nice. Men det är inte så bra att ha den just nu. Fan. Nej, jag måste ta 10. Så jag får lite damage. Jag hade behövt tantkortet, men jag tror inte den hade kunna hjälpa mig jättemycket. Många kort har han bara 6. Han har bara 6. Han är 9 nu. Ja, såklart. För att han fuskar. Alltså det här är ju oerhört otrevligt. Kan jag få någonting bra nu? Alltså det enda som händer är att det tar lite längre tid för han att döda mig.
Hur löser vi det här på bästa sätt nu? Det finns inget annat än att bara mata på honom. Eftersom att den har tagit. Ja, det här är ju förlust. Det är ju tråkigt. Men vi får se vad han... Oj, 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 oj. Det finns nog inte mycket jag kan plocka upp nu som faktiskt kan rädda mig. Jag tror inte jag har någonting kvar i kortleken som faktiskt är användbart på det sättet. Det där var ju väldigt bra, men det är ingenting jag behöver just nu. Det hjälper inte mig ett tugg. Oj, nu låter min telefon också. Herregud. Gör man sånt där. Det enda man kan hoppas på i ett sånt här läge är att han är dum och låter mig leva. Det kommer han inte göra. Oh, en 10 Jailgulden. Det där är ju sjukt. Ja, nej, han låter mig inte leva. Jag hade ändå förlorat nästa runda ändå. Ja, då ska du slå mig då. Ja, han slog mig. Nej, det där var faktiskt synd. Se om vi får... Ja, vi gick ner här på hemma. Som ni ser är jag bara rank 20 just nu. Det är väldigt lågt. Eller dåligt. 17 är mitt rekord. Förhoppningsvis går det bättre nästa gång. För det var allt för idag. Om ni vill se mer Hearthstone får ni jättegärna tumme upp och kommentera. Har ni andra önskemål så lägg det i kommentarsfältet. Om ni vill att jag spelar något speciellt annat spel. Eller om jag ska... spela någon speciell hjälte här i Hearthstone eller ja, vad som helst. Ha det gött nu. Hej då.